Idag så är det måndag. Jag har precis kommit hem från jobb. Och jag och pappa ska köra till Ikea. Vi ska köpa säng, skrivbord, stol. Och sen även så att vi kan göra en fönsterkarm. Vi stod och kör jättelänge. Men nu är vi framme. Nu är vi hemma. Sigge inspekterar. Oj, fan. Så nu ska vi göra så att jag ska öppna det här och försöka få upp det. Och sen ska man montera ihop det. Nu har jag tagit upp alla delar till sängen på mitt rum och ska bygga ihop detta. Det är så jävla trött. Jag vill inte äta. Så det är dessa delarna här. Det är jättestarkigt. Och här står något. Och så ska det bli en säng. Alltså ni ska veta hur lång tid det tog och fatta hur i helvete det här fungerar. Alltså hur man skulle... jag hatar den här sängen. Så, nu har jag äntligen satt ihop den här. Det tog hur lång tid som helst. Sen nu så inser jag att man fick inte med någon sån här botten. Så jag kan inte lägga in min madrass. Så det måste jag köra och handla imorgon. Ska du vara hela allt? Det är så jävla smidigt som man är. Får du lyfta med ramen där? Lyfta med ramen! God morgon. Klockan är 9:30. Jag vaknade typ precis. Jag låter mig själv sova lite längre när jag är ledig för att jag går upp typ 5 varje dag annars. Jag ska äta frukost och sen så ska jag köra till Ikea och köpa det jag glömde. Så nu är klockan 10:10. Jag har klippt på mig. Jag ska köra till Ikea nu. Jag har typ aldrig varit så här ful i hela mitt liv, men yay. Nu har jag köpt sängbottnen. Så nu ska jag till bilen och köra hem igen. Det var en väldigt snabb vistelse. Jag är hemma igen. Jag ska ha upp den nu och sen så är egentligen sängen färdig. Jag kan lägga dit min madrass. Sen ska jag börja bygga på skrivbordet. Alltså bara igår på när jag byggde sängen så fick jag 5000 utbrott. Kommer ju få det på skrivbordet också för det är ännu fler delar. Alltså kolla så snyggt det blev. Det blir helt perfekt. Skitnöjd är jag verkligen. Nu så ska jag bara montera ihop det här skrivbordet. Men först så måste jag städa där uppe för det var tydligen ganska dammigt bakom soffan och sånt. Och det är jättemycket mer som jag ska ta ner. Jag är jättetrött, jag orkar inte. Sen måste jag måla om trappan igen. För mamma och pappa skrapade upp hela, alltså nu.
De skrapade upp här. Så det måste målas om. Alltså jag vet faktiskt inte hur det ser ut här uppe. För alltså min trappa. Jag har inte varit här uppe sen de flyttade på allt. Okej. Det jag önskar när jag, där ska jag skrivbordet. Så det får jag fixa mig nu. Denna väggen var inte alls bra märkte jag. Alltså färgen har typ släppt här. Och sen har smulat sig. Och den har gått av. Så jag måste måla om hela väggen. Så nu har jag burit upp allt detta. Och jag ska bygga ihop det här skrivbordet. Jag är äntligen färdig. Alltså, jag hatar detta. Men det blir bra till slut. Jag är nöjd. Så den ska stå där mot väggen sen. Men väggen måste ju torka. Nu har det faktiskt gått några timmar. Jag la mig här i sängen och redigerade en video. Och jag somnade. Och sen så åt jag och sånt här. Mamma kom in och väckte mig när hon kom hem. Jag bara ojsan. Som tur hade jag hunnit bli färdig med att redigera innan jag somnade. Men jag vet inte när jag somnade, men jag gjorde det i alla fall. Nu ska jag bara ta det lugnt resten av kvällen. Kanske göra någonting med brannan eller någonting där uppe. Alltså bara för att få det gjort. Men inget kul. Så jag tänkte avsluta videon här. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Och jag hoppas att vi ses i nästa video. Hejdå.